Okej, hej. Jakob heter jag. Jag är inte bara en skäggig programmerare. Jag ska prata om surdeg också. Och inte vilka surdegar som helst, utan internetuppkopplade surdegar. Och då kan ni ju tänka sådär att vad är en internetuppkopplad surdeg? Är det till exempel internetuppkopplad e-fax eller e-legitimation eller är det e-mail eller någonting med ett e framför? Men jag ska alltså prata om surdegar som man har i bröd. Och då, bara för att förklara lite vad en surdeg är, det kanske inte är helt uppenbart, så tänkte jag beskriva lite, ge en grund i vad en surdeg är för någonting. En surdeg börjar egentligen med en surdegstarter, och en surdegstarter är vatten och mjöl som man blandar. Och när man har blandat här och låtit det gå lite tid, så börjar mjölksyrebakterier skapa koldioxid. Så det börjar helt enkelt bubbla och jäsa. Och det är de här koldioxidbubblorna som man använder för att sedan göra ett riktigt bröd. Det är istället för jäst helt enkelt. Det fina är då med en surdegstarter är att man kan ta en liten del av den här surdegen och sen så kan man göra en stor deg av det, så kan man göra ett jättegott bröd. Men det fina är också att man kan ta och mata den här surdegstarten igen med vatten och mjöl och låta den fortsätta leva. Så att ett exempel på en surdegstarter är till exempel en nystartad surdegstarter. Det är helt slät och fin, men sen så har det börjat bubbla här och blivit koldioxid. Och man kan liksom se det här som en inkubator för bakterier helt enkelt. Och som har ett eget liv. Och de här, det finns anrika surdegar som har levt länge. Som har funnits över flera, jag vet inte hur många år, men säg 100 år. Och har stamtavlor och hela grejen. Och den här historien började precis med en sån. Det var en surdeg som startade i San Francisco, som är ju ett högsäte för surdegar. Det är inte bara hipsters, utan det är även surdegar. Och hamnade sen på Operakällaren och Oaxen, som är två fina krogar. Sen hamnade det på Skillebyholm, som är ett lärosäte för biodynamisk odling. Och sen hamnade det i mitt kylskåp. Och där dog den. Och jag kände ju lite att det var ju obehagligt att den dog i mitt kylskåp. Det känns lite obehagligt att ha något dött i kylskåpet. Så att jag tänkte det att teknik kan lösa det här. För det är det jag kan liksom. Jag är inte så bra på att baka surdeg, men teknik kan jag. Så, jag byggde årets julklapp. En surdegsrobot. Och man kan väl se det här som en jättestor konkurrent i surdegshotell. Jag vet inte om ni har hört talas om det, men en del har ju faktiskt tyckt att det här har varit ett problem. Att man inte kan mata sin surdeg när man är borta på semester. Så lämnar man in det på ett surdegshotell och sen så kan man hämta ut den sen. Men teknik. Bra grejer. Beståndsdelarna i det här är ju då en form av hjärna. Eller man kan väl se det som elektronik som helt enkelt sköter uppkopplingen mot internet. Men också hela apparaten. Det är en sönderskruvad matprocessor som där själva degen kommer hamna då. Vi har en vattenbehållare med vatten som man kan pumpa upp vatten, och en mjöl liksom behållare som kan föda på med mjöl, och det är en SodaStream-flaska, ni ser helt rätt. Så den här in action då. För på med lite mjöl så där, och sen kommer det vatten. Och så spill. Resultatet är ju en surdegstarter som sen över tid ska jäsa, så att man sen kan använda den och ta en del av den, och sen så såklart då behöver ju den få mer mat för att överleva. Men problemet är att det kändes liksom som att nu har jag bara läst den mekaniska biten. Man skulle ju absolut kunna sätta upp ett schema på det här och mata den en gång i veckan. Och sen så säga till att nu är det dags för dig att ta lite av surdegen, annars kommer den här jäsa över. Men det finns ju väldigt mycket sensorer man kan använda. Så att jag hittade en koldioxidsensor för att känna av koldioxidutsöndringen ifrån surdegen. Och även en pH-mätare för att känna av surheten i surdegen. Och med de här två värdena så kan jag över tid se hur pH-värdet förändras i surdegen. Och utefter det då mata surdegen.
Man kan också säga att på den här, ni som har jobbat med lackmuspapper på kemin känner säkert till den här skalan, men en normal surdeg ska ligga mellan 3,5 och 4,5 pH ungefär. Och det ser ni här att den, jag har lyckats få ner den till ungefär 4, så det är bra. Men surhet är ju liksom inte bara en kemikalisk benämning på aktiva vätejoner, utan surhet är även den maktlöses vrede. Jag vill liksom att ni ska suga in det här nu och tänka på det här. Och maktlöshet finns, det är många som är maktlösa i samhället, men om det är några som är maktlösa så är det ju robotarna. Det är ju väldigt synd om dem. De gör ju allt som vi ber dem om. Så tanken var här då att skapa en sur robot helt enkelt som manifesteras i form av en slackbot som helt enkelt man kan ge kommandon till. Och lite, för att få lite exempel här på hur en sur robot ser ut. Så. Till exempel frågar du vad är pH-värdet. Och då kan det ta lite lång tid för den att svara. Men man får också ett surt svar här på vad. Och sen till slut ger den svaret. Eller till exempel ber den att föda på med lite mer vatten och mjöl. Då kan man få en. Och just det här också att det ska inte vara instant utan bara låta roboten få ta den tid den behöver på sig för att komma över sin surhet. Ja, ni fattar grejen. Bara för att förstå att det här är ju liksom inte ett system som står hemma i mitt kök utan det här är ju utspritt över hela internet. Men den fysiska roboten står i mitt kök. Den pratar över internet med en Internet of Things-plattform som heter Particle. Particle ser helt enkelt till att det finns ett API som jag kan prata mot roboten. För att sen få spara data över tid och helt enkelt få ut de här graferna över pH och så vidare så använder jag något som heter Adafruit.io som är en datastore helt enkelt. Particle.io sparar ingen data överhuvudtaget. Sen själva hjärnan, den som gör bedömningen när det behöver matas och har liksom integrationerna. Det ligger i en Node-applikation på Heroku. Och sen så är ju då Heroku är kopplat till Slack då, så att man kan kommunikationen går från Slack då, via Heroku och sen ner via Particle och ner till botten. Så det finns liksom inte ett centralt ställe för den här roboten utan det är hela internet hjälper till. Hela det här projektet finns open source, såklart. På Thingiverse kan ni hitta alla 3D-printade modeller om ni vill skriva ut dem. Och på GitHub finns all source-kod för elektroniken, men också för Slackbotten och Heroku-integrationen. Det finns även elektronikskisser, listor på vilken hårdvara ni behöver, the works. Så det är bara, ni behöver inte komma ihåg det, det är bara att söka på Sourbot i det enda projektet som heter det, så att det är lätt att komma ihåg. Jag vill avsluta säga med att liksom, det är internet som har skapat den här på många olika sätt. Jag har ju använt verktyg som är gratis, som är open source i sig för att bygga hela grejen. Jag har använt tjänster som är gratis för att sätta upp det här. Det kostar mig ingenting att köra den här över tid, utan det som har kostat är hårdvara. Och jag skulle vilja också säga att allt som jag har byggt här har jag lärt mig på internet. Så att internet är fantastiskt. Och med det vill jag säga tack. Tack så mycket. Tack Jakob. Vi ligger ju asbra till i tid. Det trodde jag verkligen inte vi skulle göra. Så att vi har oändligt med tid för frågor. Det kanske finns det på det här, tänker jag. Det är rimligt. Blir det gott bröd? Nästa fråga. Nej, jag har faktiskt inte lyckats dra igång en ordentlig surdegsstarter än, om jag ska vara ärlig. Det har varit lite tidspressat, men rent teoretiskt ska det ju funka. Ja. Ja, alltså det är ju lite det här problemet, det finns olika sätt att sätta igång en surdeg. Nej, det gör den inte, precis. Utan det finns ju fortfarande manuell process i det här där man måste tömma ut själva degen
eftersom den kommer bli för full. Jag har haft lite idéer om att den ska känna av nivån i den här också. Får se hur jag gör det. Men det är också det här med att surdeg, om man ska dra igång en surdeg ordentligt, det tar ungefär 7 dagar. Och under den tiden behöver jag utveckla den också. Så det har varit lite, jag satte igång med det här i augusti, så det har varit lite tidspressat att faktiskt få till en riktig surdeg. Men ja. Yes. Tack så mycket. Tack Jakob.